Varmt välkommen till min lilla läshörna. Den här boken läste jag för en tid sedan. Den heter Kring denna kropp av Stina Wolter. Och det är en otroligt upplyftande och stärkande bok för alla kvinnor. I alla fall om du kanske någon gång har varit missnöjd med din kropp, missnöjd med någon del, någon rumpa, några lår. Eller om du kanske har tänkt på att nu måste jag banta för att mitt liv ska bli perfekt. Man kan säga att det är som en liten berättelse, givetvis där vi får reda på en hel del om Stinas liv. Men verkligen en berättelse hur man verkligen återerövrar sin kropp, kan man säga. Det låter lite flummigt. Det är så att Stina har alltid varit lite rund under sin uppväxt. Stinas bok är helt annorlunda. Givetvis berättar hon om sitt eget liv. Hon har alltid varit den där runda, kuliga tjejen i klassen. Hon var ett känt barn redan som liten, för hennes pappa hette Sven Wolter. Och i den här boken får man ta del av hennes resa fram till att bli konstnär och bli en känd radiopratare givetvis. Och också hon har ett Instagramkonto som följs av över 179 000 följare. Nog om Stina på detta sättet, men den är som en ren lovsång till den här kvinnliga urkraften och också den här kraften till att skapa som hon verkligen omfamnar i den här boken kring den här kropp. Jag tänkte jag kanske kan visa någon bild här, för Stina har ju också blivit känd genom att hon faktiskt dansar runt på sitt Instagramkonto, vilket jag inte kände till från början. Men här är verkligen, hon visar såna vackra bilder, vågar dela med sig av sin kvinnlighet på ett helt unikt sätt. Som gör att man bara blir så glad när man läser den här boken. Och här är en liten bild när hon står i en sjö här. Som sagt, läs denna bok och låt dig bara smittas av Stinas varma, härliga humor och hennes kraft som hon smittar av sig av. Tack för mig!